Jonathan Öjerteg på plats här på Parasportgalan. Hur känns det? Bra. Hur ser du tillbaka på ditt 2017? Ja, jag saknar alla minnen från Österrike. Vad kan du säga om tiden i Österrike? Hur var det där? Det var jättefint att vinna alla priserna. De två, eller det priset jag vann. Högst upp i pallen. Kan det rent av vara en av de stora höjdpunkterna i karriären så här långt? Ja. Vad har du för förväntningar på kvällen? Jag hoppas att jag tar priset. Då önskar vi stort lycka till. Tack.